English life hacks. Visst är det fett jobbigt när man sitter och gamer på sin laptop och den blir så varm som man tror att den typ ska börja koka. Men shit vad varmt. Chilla. Oh. Tack och lov för life hacks. Ta en tom äggkartong. Lägg äggkartongen i knät med laptopen ovanpå. Sedan är det bara att gamea på. For the win! Wasa! Loop! Hashtag selfie! Selfie, selfie. Let me take a selfie.